en av mina favoriträtter. Matjessill med brynt smör, dillsmör. Börjar man med att göra klart tallriken. Skiva kallkokt potatis som man lägger upp lite fint på tallriken så där. På med matjessill, gärna som har fått mogna på benet. Sen ska vi toppa det med rödlök, hackat ägg och mycket hackad dill. Tänk på att inte koka ägget för länge, för då blir det inget gott. Så där, en aning salt, svartpeppar. På med ägg, väldigt mycket hackad dill. Ska vi bryna smöret. Trixet med den här rätten är att du kan preppa färdigt så där långt, förutom dillen. Sen ställer du in det i kylen på en tallriksställning. Den tar du ut 1 till 2 timmar innan det ska serveras. Och precis alla minut så slår du på det nybrynta smöret. När det tystnar smöret så brukar jag låta det stå stilla lite och sen rör jag lite till. Perfekt brynt smör som luktar kola. Drar du på det på dillen så här. När jag nu har hällt på det brynta jättevarma smöret på dillen här så får hela anrättningen en fantastisk smak av dill. Dill tåler verkligen hög temperatur. Sagolikt. Killar du hämta en öl? Glöm inte att kolla in mer om smör på Arlas hemsida.